Okej, vi ska beräkna några potenser, men innan vi gör det så skriver jag den som du har lärt hittills. Till exempel om du multiplicerar exponenter med samma bas, då adderar du exponenterna. Men om du dividerar så subtraherar du exponenterna. Du har lärt dig också att när täljaren och nämnaren är lika, då blir det a upphöjt till 0 eller 1. Eller lika med 1. Och om du har ett negativ exponent, då blir det ett litet tal som är 1 genom a upphöjt till 1. Litet tal blir det. Okej. Då börjar vi med a. Det är multiplikation, så vi måste addera exponenterna. Då har vi 10 upphöjt till negativ 1 minus 6. Så får vi 10 upphöjt till negativ 7. Vill du svara den i positiv exponent så måste du göra 1 genom 10 upphöjt till 7. Okay. Men det räcker att skriva det i 10 upphöjt till negativ 7. Skriver du till 1 genom 10 upphöjt till 7, då berättar du till din lärare att du har fattat den här lagen också. Alltså den sista som många elever har svårt att förstå. Även den här lagen, det är många elever som är svårt att förstå. Ska vi titta på B? Då har vi 9 upphöjt till negativ 1, subtraherar med 3. Då får vi 9 upphöjt till negativ 4. Eller i positiv exponent är 1 genom 9 upphöjt till 4. C, så har vi 10 upphöjt till negativ 1 minus negativ 3. Då har vi 10 upphöjt till negativ 1 plus 3. Så har vi 10 upphöjt till 2. D, det är multiplikation, så har vi 5 upphöjt till negativ 1, adderar med 4. Addera med negativ 3. Så har vi 5 upphöjt till negativ 1. Addera med 4. Subtraherar med 3. Så är det 5 upphöjt till 0. Eller